Välkomna till Ågesta Golfklubb. Vi befinner oss på klassisk, legendarisk golfmark. Idag är det någonting så spännande som kvalet till kanske årets mest prestigeladdade turnering, Vitamin Well Invitational. Idag är det en golfare som aldrig har hållit i en klubba tidigare, men det ska de lära sig idag. De kommer spela scramble. Det handlar om att man egentligen spelar på bästa bollen hela tiden. Det handlar alltså inte om att ha kul här, utan allt handlar om att vinna platser. Och en grön kurs då, så att man kan lära sig spela golf lagom till den stora tävlingen. Det pågår just nu US Open, men många talar om att Vitamin Well Invitational är betydligt mer prestigeladdat. Ni kommer få se golf på både högsta och kanske lite lägre nivå idag. Så att, ja, häng med helt enkelt. Nu svingar vi loss. Vi står här med första laget. Det är, yes. Ni tillhör väl huvudfavoriterna? 100% har det, man har hört det på förhand. Det är ja. Spelformen heter scramble. Det innebär att alla slår och så spelar man hela tiden på den bästa. Okay. Så om vi slår, om vi liksom alla slår ut, ni hamnar i skogen, Elin nästan fram vid flaggan. Då går ni alla fram dit, lägger ut varsin boll och sen slår ni igen. Och sen den som hamnar bäst då går ni till den bästa. Så att man liksom säger så här. Det är lite fördelaktigt. Man tar bort alla skitslag. Det är bara de bästa slagen. Får jag fråga, om den hamnar i skogen, måste man hämta den? Nej, det är bara vi har till med bollar. Det är helst, man kan kolla, om man tror att man hittar den, då är det bra att hämta den. Jag menar bara, jag spelar med de här. Gills den! Jag står här med Oskar Zettervall, proffs på Asientouren. Du har valt att istället för Asientouren satsa på den här tävlingen i år. Vad är det, känner du att det här är liksom mer prestigeladdat? Är det det som är? Ja, men det skulle jag nog säga. Är det prispotten som hägrar? Alltså Vitamin Well, det är allt möjligt, kanske någon Nocco? Alltså det är dels det, dels banan. Ja, ja. Utrustningen också. Ja, utrustningen. Alltså så här, spela grejer man aldrig sett förut. Ja, det är alltså, lite... Men det är en ny utmaning. Det här är ju det tuffa. Och vi ska ju veta också det, att de som vinner här idag, de ska alltså få lära sig spela golf av Oskar. Vad har du för förhoppning? För att du har ju nu hunnit kolla lite på olika som spelar här. Och tanken är att det vinnande laget får tjänst ställa upp i årets största tävling, alltså Vitamin Well Invitational. Med din guide då och ledning, vad tror du att de kan åstadkomma för skada sen i huvudtävlingen? Sätt dem rulla i långputtar och slå långt. Jag har sett rätt mycket bra grejer här. Lite hjälp. Alltså, topp 5. Topp 5 i alla fall. Det tror jag. Där har ni direkt från hästens mun så att säga. Vi har en topp 5 kandidat till huvudtävlingen. Häng med på det här och missa inte Vitamin Well Invitational sen senare på säsongen. Vi står här mitt på Ågesta Golfklubb. Ni kom ju in som en av favoriterna på förhand och det har ni ju hittills visat varför. Alltså det har varit många, det är puttar från liksom när och fjärran som går i och långa slag och allting. Hur har det känts? Har det känts bra? Nej, men alltså det känns jättebra. Det är mycket, mycket roligare än vad jag faktiskt trodde. Jag trodde det skulle vara mycket svårare och tråkigare, men för jag har aldrig spelat golf. Men det här var, det känns skitkul faktiskt. Ni är jätteduktig. Men det är ju så här att jag har börjat talat om ifall det är så att ni har fuskat och egentligen har spelat väldigt mycket tidigare. För det har sett lite för bra ut liksom. Men vad har ni för golfbakgrund? Du ser du aldrig spelat. Nej. Ja, men jag får dra det gamla hockeykortet. Man slår liksom hårt och hoppas komma i mitten liksom. Men för det går rätt långt ser man när du träffar. Det går långt, så vet jag inte om de alltid har legat på fairway liksom. Ja, men det har varit lite skog, men jag räddas ju upp i teamworket där. Man blir ju räddad liksom när man... Men visst är det så att det här jag känner som är kanske er allra största styrka, att ni liksom kompletterar varandra sjukt bra som lag. Du har tagit lite puttrollen. Ja, det har blivit så. Är det så liksom, är det det du alltid har känt dig som, en puttare? Idag känns det så. Idag känns det så. Det så jag lägger ut i skog, du räddar upp och så kommer du in med finliret runt. Ja, men det är ju skitbra.
bara på ett riktigt långt jävla utslag. Nu är det dags att liksom plocka fram det längsta man har. Ja, du var nog mer skjuta lite kortare. Precis. Har du slagit in något, har du skjutit en trea från 245 meter någon gång? Nej, aldrig faktiskt. Det här blir första gången. Men det är dags nu. Ja, men känns, det dags. Har det gått bra eller? Det har gått bra faktiskt. Vi har kört på. Det är roligt att köra golf faktiskt. Ja, vi har ju beginners slag. Ja, men vad fan, jag har sett många fina, vi har liksom åkt förbi, det har varit många fina slag ändå. Vi har potential till att skrälla. Jag tror det. Ja, också det. Riktigt, riktigt bra potential. Bra tid. Känns det har redan varit liksom det heta känslor i golf, för ni har hamnat i lite konflikter. Lite sånt där, ja. Det har varit upp och ner, så här. Ja. Hur skulle du sammanfatta rundan hittills? Spännande runda, mycket temperament. Ja. Men väldigt roligt. Ni har ju väldigt mycket muskler i er bak. Ja, det är både, vi har våra svagheter och våra fördelar, så att Linus är bra på putta. Just det. Jag är bra på att få iväg den lång, så att... Ja. Du är liksom long driven i laget. Ja, men jag tror det, va? För det kände man lite redan på förhand. Ja, att det är det lite pulver i. Ja, precis. Ja, kommer du driva, driver du hela vägen till green där? Försöker. Ja, håll ögonen på det. Jävla mygga! Jag tänkte vilken speciell sving, han liksom stannar. Han lägger den här och vilar. Jag kände mygga! Jag blev distraherad som fan. Linus Kalén, du har dietat inför den här tävlingen. Är det liksom för att se bra ut i golfoutfiten? Kände att det är viktigt att orka gå 9 hål också. Ja. Det är det. Skulle du säga att det är jobbigare med golf eller med fitness? Golf. Golf, helt klart. Ja, det är ju varmt om man måste ha kläderna på sig. Ja. Men det är en ny karriär. Alltså är det det här nu? Är det slut på fitnesstävlandet? Jag fyller ju 32 nu, så liksom sedvanlig pensionering är väl också ganska nära. Då måste man väl kunna spela golf, tänker jag. Så det är dags att börja. Grönt på banan, det är det som gäller. Ni hörde det här. Nej, det kändes bra. Nu kan du stänga av den här kameran. Tack och hej. Ja, det är blåsiga förhållanden, svårspelat här på Ågesta idag. Trots det står vi här med ett vinnarlag som alltså bara går 7 över par. Det är otroligt. Oskar, du var väldigt imponerad. Ja, jag har faktiskt inte sett något liknande innan. Han har aldrig sett något liknande. Då lirar han ändå på Asientouren. Hur känner ni? Nu har ni kvalat in till årets största golftävling, Vitamin Well Invitational. Ni kommer möta bland annat Oskar och tävla mot honom. Ja, det känns ju sådär. Det är väl lite sådär att han nu ska ge tips innan och lära er ta grönt kort och sådär. Men jag tror att ibland så är det ju så att adepten går förbi så att säga mästare. Just det. Det är väl så. Jag har hört det. Jag har rykten om det. Ja, ja. Men det känns som ni har liksom, ni är verkligen fastnat för det här med det. Ja, men vi har det här, va? Ja. Vi har bra teamkänsla. Ja. Vi hoppar av allt vi har på med hittills. Ja, nu kör vi all in. Det är 3 golfare av toppklass helt enkelt. Ja. Vi ses på den stora huvudtävlingen, så får ni följa hur det går för det här nu favorittippade laget. Boom! Let's go, ha bra! Ja, exakt. Proving!
där får det hämta sig. Fan, det var en brun boll som sprör. Ja, det är inget.